Hej och välkomna tillbaka till Låt oss spela Fallout med mig Andreas från Öppet husgruppen. Och först och främst vill jag bara säga att jag har haft lite problem att spela in de här avsnitten. Det verkar som att min dator, eller rättare sagt programvaran jag använder för att spela in, som är Bandicam, för övrigt en bra pryl, men den verkar ha lite problemet. Ibland så fryser inspelningen. Jag kan se att countern för tidscountern för inspelningen fryser och sen så hoppar den igång igen. Och under den tiden så verkar det som att den missar ett antal frames och några lite ljud och så här. Så att här och var i de tidiga avsnitten så har min röst klippt lite. Jag har ingen aning om det här händer nu eller om det kommer att hända igen. Vi får helt enkelt se. Det kanske till och med har hänt nu medan jag har pratat här. Så förhoppningsvis, om inte hoppen kommer att vara alldeles för långa, så kommer det här vara det avsnittet jag kommer att lägga upp. Jag har faktiskt spelat in hela det här avsnittet en gång tidigare, men det blev inte så bra för att jag såg att det just hade ett ganska så långt sån här timelapse vid ett tillfälle. Vilket gjorde att när jag satt och pratade så lät jag helt full. Jag sa en sak och sen så slutade jag säga det, så sa jag helt plötsligt någonting helt annat. Vi får se om det funkar bättre den här gången. Men. Tillbaka alltså. Vi är i Vault 15 på jakt efter ett vattenskip. Och vi ska ta oss ner. Jag har vilat genom att klicka här. Rest until healed. Och det är nu den 17 december. Snart julafton. Om vi träffar på julafton så ska jag se till att vi kollar. För jag har för mig att det dyker upp lite roliga saker i Pip-Boy då. Men vi går ner här för hisschaktet. Och fortsätter vårt väv med att rensa det här stället på råttor. Aj då, jag hade glömt att lägga dit kniven. Då gör vi det. Det gick ju bra på rummet. Jag har inte tillräckligt, så jag väntar istället. Inte tillräckligt mycket med action points. Så vi gör så. Och sen så upptäcker jag att det står lite för dumt där. Vi går dit. Nu då. Dit. Nu då. Oj då. Perfekt skulle man kunna säga att det var. Där har vi en till. Vi väntar. Så får de komma till mig istället. 5 blir bra där. För då kan jag avfyra ett skott till. Han kommer mot mig. Borde inte vara en problem dock. Så. Då tar vi resten med kniven. Spara ammunition. En nyckel i spelet. Oj, oj. Alltid lika nervös när en skjuter runt omkring mig. Han är hyggligt duktig på att träffa i alla fall. Rätt saker. Knockade jag den åttan där, så att jag tror jag gjorde det. Ja, perfekt. Har vi några kvar? Utnyttja faktum att jag kan se mina fiender när jag har valt en attack. En sån pigrat kvar där borta. Det enda som egentligen oroar mig lite, så är det dem. Vi smiter in här och tar den här, tror jag. Här uppe. Ja, nu kommer den till mig. Inga problem. Perfekt. Smit ut härifrån. Vänta på att Ian flyttar på sig, annars så... Jag tycker om att säga Ian. Så jag kommer att säga Ian. Så. Ni är här. Ja, nu kommer det till mig. Ställ upp betan lite här. Hastigheten på striderna. Slipper ju vänta på att de här små råttorna kommer mot mig.
Okej, okay. Du står och tittar. Ah! Han hann precis vända sig. Men han missade. Så. Vad är åttan? Där är åttan. Lite svårt att se. Så där ja. Det var det hela. Det var väl allt. Ah, ett skåp. Och här har vi 44 magnum ammunition. Vi har ingen magnum än så länge, men vi kan ju gott och väl få här längre fram i spelet. Så att vi plockar med. Ammunition är bland de mest värdefulla i det här spelet. Vi går hit bort. Och vi får lite experience points. För att vi kommer fram till att hela det här stället har rasat in. Och på andra sidan här så borde det här vattenchippet ha funnits. Men nu är det inrasat, så att vi kan inte nå det. Vi får 500 XP för det. Och där ligger en crowbar. Men ser ut som en polisbatong. När man plockar upp den ifrån marken. Också ett vapen. Man kan använda det som ett vapen. Jag kommer faktiskt inte ihåg om det har någon annan funktion än just att använda det som ett vapen. Aha, lite dynamit med en timer och två handgranater. Trevligt. Ah, jackpot. En SMG och mer ammunition. Sen tror jag, eftersom jag har spelat in ett avsnitt innan, så vet jag att den här ligger här. Ligger lite ammunition där, 10 mm. Okej. Vi kollar lite här då. Ska jag vara så fräck så att jag ger den här till Ian. 1, 2, 3. Jag kan trycka på knappen 3 här. Så väljer jag att göra så. Snabbval för olika skills. Han kan få en sån här till. Kan vara bra. Han har ammunition där. Den kommer jag nytta av senare. Och jag tror att du får faktiskt den. Mot bättre vetande. Så ska du få den här. Och du ska få 1, 2, 3, 4 sådana. Tror jag blir bra. Vi snackar med dig. Draw your best weapon next time. Det borde betyda att han kommer att använda sig utav SMG nästa gång. Så där, vi är faktiskt klara här. Vi ska ge oss av. Det finns inte mer här att hitta och göra. Vi har konstaterat att här kan vi inte hitta ett vattenchip om det någonsin har funnits något. Utan vi måste ge oss av tillbaka. Och bästa alternativet vi har, det är att ge oss tillbaka till Shady Sands. Så. Ta och spara det. Som du ser har jag en LP4 save här, men vi sparar på LP3. Och så. Tillbaka till Shady Sands. För nu har det gått några dagar och jag tror att det har triggat en ny quest faktiskt. Tack vare det. Ska prata med honom här. Vi ska göra så här. Vi vill inte ha den framme. Vi springer in. Och så ska vi gå in och prata med Aradesh igen. Thank goodness you came. I am in desperate need of assistance. My daughter Tandy is missing. I do not know what to do. Okej. Har du provat med att rädda henne? Var hon nu än är? My people are not skilled in this. Already 3 patrols have gone out to look, but none returned. Will you help me? Okej, vem kan ha tagit här då? Seth and I believe one of the raider clans is responsible. Retribution for our resistance to them. Take this spear. It was found where my daughter was last seen.
Okej, vi har fått ett spjut. Vad ska jag borra henne, eller? Please, talk to Seth. He knows much about these raiders. And Godspeed, Wanderer. Okej, vi får se. Jag la faktiskt märke till ett litet hack där i inspelningen. Så försök kolla på den här biten sen och se om det är acceptabelt. Det borde vara mitt i hans snack där. Vi går och pratar med Seth. Han vet mer om de här raiders. Okej, var finns de? De är... Och det är just det. Okej, jag ska skaffa tillbaka henne. Vet du vad? Jag är ju hjälte. Så, vi sparar innan vi sticker. Och Raiders, det är faktiskt här nere. Så trycker jag. Jag tryckte helt fel. Jag skulle till Raiders. Sådär. Vad har du innan julafton? Jag kom dit till slut. Okej, det här är alltså Khans. Som är en raidergrupp. Khans, de kommer tillbaka i senare Fallout-spel också. Så de är värda att lägga på minnet. Har ni spelat Fallout 3 och senare så vet ni definitivt vad Khans är, tror jag. Förlåt, Khans är nog inte med i Fallout 3, men de är med i Fallout New Vegas. Sådär. Okej, här är deras läge. Kan slå en lov här runt omkring. Finns inte så mycket här. Så jag ser ut där inne. Ute dass. Okej. Vi kan lösa det här på lite olika sätt. Ett sätt. Det är att göra det här guns blazing. Alltså ha ihjäl allting som finns. Finns viss risk att vi kanske har ihjäl Tandy. Som vi ska försöka få bort härifrån. Och vi kan ha sån otur att vi har ihjäl lite andra fångar här. Vilket vi får minus experience för. Och det vill vi inte. Men det finns ett alternativ till. Eller det finns faktiskt två alternativ till. Ett alternativ det är att gå upp och slåss med någon. Men vi ska se vad vi kan göra här för att börja med. Hej då! Tjena, jag letar efter någon som heter Tandy. Sätt henne. Nej. Varför undrar du? Jag letar bara efter en vän. Okej. Okej. Som ser, det finns en hel del vakter här. Och jag tror det finns fler ute i tälten och så här. Så att det är rätt så tuff fight. Om vi skulle vilja göra det. Men nu går vi in här. Jag har inget vapen med mig. Gå in här och ha ett vapen så kommer alla att bli aggressiva. Och då skiter det sig. Här är de här två stycken. Ja, egentligen slavarna till de här. Som inte vill ska dö på kuppen ifall vi hamnar i stridigheter här. Men nu ska vi prata med den här personen. Som är Garl. Som är ledare för Khans. Hej, vad vill du? Jag vill att du släpper henne fri. Okej. Vad har du att erbjuda då? Vi kan försöka hota honom. Jag kan försöka köpa henne faktiskt. Eller jag kan försöka slåss. Eller på något sätt övertala honom någonting. Men det jag kommer att göra är att faktiskt försöka köpa loss henne. Jag har så mycket junk så att det borde gå bra. Jag skulle kunna försöka slåss för henne, men då måste jag vara riktigt, riktigt, riktigt bra. Och som jag, om ni kommer ihåg så sa jag det att vill man så skapar man en karaktär som är just... Det hade jag också ett litet hack så i inspelning. Vi får se hur det gick där. Det jag sa var nämligen att det som jag sa i början var att man kan försöka skapa en karaktär som bara kan slåss med sina nävar. Det här gillar den läge att utnyttja just det faktumet. Men vi ska försöka alltså köpa henne.
Okej. Jag får bartermenyn. Det här är Tandy. Woo! Släpper den där. 612 caps. En jämn och bra summa. Så mycket är hon värd för honom. Jag kan slänga in lite sådana. De använder jag aldrig. Vad sägs om en crowbar? Vad sägs om det här sunkiga spjutet? Oj! Hoppsan! Där skräpades grafiken fullkomligt. Saken jag gjort är det att jag var tvungen att pausa och sen så passade på mitt i att stänga av och köra den här i windowed mode istället. Jättekonstigt. Så här, vi var 390 spänn hade vi här. Jag tänker slänga med en handgranat. Oj. 690. Mhm. Vi dumpar bort en sån. 655. Hur mycket är det värde egentligen? 620. Ja, så här. 685. Har inte jag caps här någonstans? Jo, där. Så, 27. Perfekt. That's a good trade. Thank you. Perfekt. Här kommer hon. Hon tycker att vi ska sticka omedelbart. Vi får se om det funkar bättre nu faktiskt. Jag hade lite hack förut, så jag. Och saknas lite tal. Se om det blir bättre nu när jag spelar in en skärm, alltså en ruta på skärmen helt enkelt istället. Förhoppningsvis ska jag kunna få ihop de här två videorna på slutet. Sådär. Vi sticker tillbaka till Shady Sands. Tiden blir lite annorlunda också, kan jag meddela. Åh, nästan julafton. Och vi fick lite experience points för att vi tog tillbaka Tandy. Vi ska se om vi kan prata med henne. Hej Tandy! Tandy! Tandy, jag vill prata med dig. Nej, oj! Hi! I was afraid that you were gone and I wasn't gonna get a chance to thank you for rescuing me. Oh, that was great! Action, adventure! Anyway... If there's anything that I can do for you, you just ask. Tja, vad säger som lite frågor? Sure, I guess. I've never been out of here, so I don't know what help I can be. So, what you need? Tja, vad finns det mer här runt omkring? There's a bunch of cities down south, but since you're such a great traveler, I'm sure you know that already. Jo, vi känner till dem lite, men jag har inte varit där. No problem. Anything else? Vad händer här då? Nothing much since you whomped those red scorpions. Gee, I wish I could have seen that. Ja, det var pretty awesome faktiskt. Har du hört talas om någonting från söderöver? Just stuff. Okej. Okay. No problem. Anything else? Okej, okay, hur gillade du det här då? Yeah, it's okay, I guess. I mean, it is home and all. But it's so boring. You know, I want to see the world. Ja, nu skulle man kunna tro att man kan rekrytera henne som en NPC, men det kan man inte. Vet att det finns alltså populär grej att göra det, att man inte går tillbaka till Shady Sands, utan man fortsätter att färdas med Tandy, men vi lämnar henne. Tandy är också en återkommande person i spelen. Hon träffar man igen i Fallout 2. Där hon är president, har jag för mig, för NCR, New California Republic. Som är en viktig del av hela Fallout-universet. Men vi frågar, om du nu är så uttråkad, varför sticker du inte då? Me? Leave? I wish. I don't know enough to leave alone. No one else wants to go.
Worst of all, my father says he would have a heart attack if something happened to me. Sure, I guess. I've never been out of here, so I don't know what help I can be. So, what you need? Ja, okej. Well, thanks for talking. We don't get many strangers here, so it's always good to talk to new people. See ya. Hej då. Okej. Hon är inte så jätteglad över att vara i Shady Sands, men hon kommer att vara kvar. Vi kan inte få med henne. Nu ska vi göra henne lite upprörd. Hi. Fattig I was afraid kid. That you were gone and I wasn't going to get a chance to thank you for rescuing me. Oh, that was great. Action, adventure. Anyway, if there's anything that I can do for you, you just ask. Ja, varför inte fråga om lite tja. Vad säger som att du och jag lär känna varandra lite bättre? Listen, but I like guys, okay? excuse me. I got stuff to do. Okej, tack. Det gillar hon inte. Men det blir bra så. Vi låter det vara så. Hon kan vara lite tjurig på mig. Det gör ingenting. Vi kommer inte tillbaka hit till Shady Sands på ett tag. Utan nu ska vi ge oss iväg. Som jag sa tidigare, det finns olika sätt att tackla våra kära raiders på. Vi kan attackera dem. Tja. Vad tycker ni? Ska vi göra det? För skojs skull. Kan gå fullkomligt åt skogen kan jag säga. Upp, upp, upp. Stanna här i bergen för jag vill titta på min Pip-Boy. Det är 24 december. Jag hoppas på att det skulle vara något trevligt. Julafton och salt. Så inte det. 25 är det säkert någonting istället. Och tomten kommer nu då? Nej, det är kul. 130 dagar kvar. Det borde gå bra det här. Till slut. Jag hoppas det i alla fall. Okej. Det här kommer bli hemskt. Först så ska vi bara springa ut och kolla om det är några snubbar. Jajamän. Oj! De tyckte inte om att vi sprang dit. Det var jag faktiskt inte beredd på. Okej. Kolla här. Det kommer bli hemskt. Kan jag? Skjuter i ögonen. Ja, det gick ju bra men det gav inte mycket. Sen skulle jag ha haft kniven uppe här egentligen. Kan inte jag? Igen! Kom och hjälp mig! Oops! Så dumt det kan bli! Vad bra! Vet ni vad? Nu tänker jag så här. Först så tar jag den. Sen tänker jag ta... två steg in där. Och skjuta honom där. Så. 12 hitpoints. Nej, jag tror inte det kommer gå bra. Jag kommer få och ladda det här och jag ska gå in. Jag ska gå in dit. Perfekt. Turn. Kom till mig istället. Precis. Nu har jag exakt vad jag vill ha. Hej så mycket. Hej så trevligt att träffas. Hör du. Smaka på den här. Och varför inte den här. Här har vi 10 ambitioner.
Ja, jag står tillräckligt nära. Så jobbigt. Men det tänker inte jag göra någonting åt. Man får faktiskt stå där. Aj! Oh, Jesus. När man väl är... Åh, låt mig, snälla. Så. När man väl är inne i inventory när man är i strid så gäller det att använda det så mycket som möjligt. Sådär. Vi steg inåt. Hej då! Och du vill kniva mig? Åh! Jättebra! Jösses, en critical hit där. Ja, än så länge har det gått rätt så bra det här. Oh. Aj. Oh. Sådär. Här kan jag plocka upp någonting från dig. Så jag tänkte jag. Oj, kolla här. Ta snabbt. Perfekt. Jag förbättrar min. Nej, kom hit, spring inte ut dit. Bättre ammo. Bättre vapen. Ska vi se. Okej, kolla. Där har vi en. Där har vi en. Kniv. Bössa. Trorna kommer i stort sett stå kvar där inne. Kom igen, jag vill. Tack. Så. Bra. Och du kommer till mig. Okej. Trevligt, trevligt. Hej! Hej då! Skjuta bort hit får vi se. Kommer nog Garl. Oh! Burst där! Bara brassa av en burst där igen för tusan. Vi rusar in här. Hej, hej! Läge för burst där borta. Det är ju perfekt, men inte att du använder det. Nej. Hoppsan! 10 poäng. Och 13 poäng. 23 poäng tog han. Åh, igen. Klara dig. Och en hitpoint bara ens länge. Carl missed. Whoops. Perfekt. Jesus, 8 hitpoints. Huh. Tuff kille. Ah, nu skjuter de på sig själva också. Nu skjuter på Anna. Rusa hitåt. Måste hjälpa igen. De skjuter sin egna kille hela tiden. Bra. Igen, använd en stimpack. Jag tar 5 steg framåt. Och ska chansa på att skjuta Garl. Åh, skjuter på mig. I den här situationen, okej. Stimpacks. Perfekt. Och skjuta hitåt. Nej. De hade ihjäl igen. Det vill jag ju inte. Så tråkigt.
Går till dig, mig. Nu då? Nej. Vi gillar dem. Och jag hade inte mer FMI på mig. Eller vad? Ajajaj. Ja, jag har dem där. Rackans. Nu då? Perfekt. Death! Så skjuter han sin polare igen. Han går slip back och skjuter mig. Urgh! Nej, hjälp! Han springer. Uta. Ah, miss. Ta oss där fem steg framåt. Låta chansen att träffa. Missa i alla fall. Fem steg framåt. Träffa. Gillar inte att Ian dog där. Kvar här uppe, så vi måste försöka ta hand om. Här kommer de. Oops. Åh, miss. Stimpack, han faller mig en gång. Kom igen. Oh. Perfekt. Okej. Okay. Gick inte sådär bra. Är du död? Får jag dem, jag ska försöka göra den här striden och ha dem till att överleva. Jag kanske gör det utan att visa vad som händer. Vi får se. Så här ser striden ut i alla fall. Nu har vi rensat Raiders, vi har gått upp en level. Men mer av det nästa gång, så ska jag visa vad jag har levelat upp och se om jag klarar den här striden utan att ha ihjäl igen. Tills dess, ha det så bra. Hej då!